idag är det ju den stora härliga pressdagen då vi alla träffas. Vi får se hur det blir. Inget illa menat, men vi har då vår nya idol Anna Anka ombord. Mycket spännande att se. Först som vanligt. Oh, jag är lite nervös kanske. Se om alla kommer. Det ska bli kul att hänga med de andra fruarna igen. Men Anna är väl en sån som alltid vill hitta någonting att bråka om och gilla så här skandaler och sånt. Så att jag hoppas inte hon förstör stämningen. Hej, hallå Elena! I stugan! Hej! Sitter du och myser? Nu var det länge sedan. Gud vad du är fin! Du är också jättevacker. Tack för senast. Skönt att du sa hej då. Nej, jag vet. Så fort solen gick upp så drog jag. Var det kallt? Jag vågade inte gå innan. Det spöregnade och regnade. Och så mörkt. Vad är de andra fruarna? De kommer väl? Ja, det hoppas jag. De kanske dissar det här för att jag drog. Nej, det är ingen som är sur. Eller ja, Anna var väl sur kanske någon sekund. Men sen gick det över. Hon var kanske riktigt sur. Och riktigt sur? Ja, och hon tänkte ju skippa frukosten och allting. Åh, vad hon inte ska börja prata om. Hon blir galen och börjar liksom så här kasta flaskor och det. Ja. Jag kanske tar en kudde så här och kudda mig om det är någonting. Elena, vi säger inget. Skål, okay, för en lyckad pressfotografering. Tack. Overall tror jag att det blir en kul dag. Ankan kommer väl säga till Elena på skarpen att det där var dåligt gjort om de nu inte har löst det. Men vi kommer ju såklart få kul i alla fall. Hej! Människor är vi idag. Hej Sofie, tack för senast. Tack, det är så kul, ja. Det är kul. Men nej. Jag får se på dig. Nej, den är för öppen här. Okay, du har liksom... Det är därför jag har tejpat så att man inte får en sån här olycka. Och sen har jag den här. Så jag den är jättefin. På bild kan man ha den. Du, vet ni vad? Gunilla kommer inte. Kommer inte? Hon är i Florida. Det är väldigt tråkigt att Gunilla inte kom. För någonstans så tycker man ändå om henne lite någonstans. Jag tror inte hon är så där elak liksom, så där som Anna är. Men vi väntar ju på glas? Ankan, eller hur? Ja, Anna. Just det. Anna. Kan inte ni säga att jag måste vara här? Eller du, ska vi drar inte upp det där med alltså, jag glampingen. Jag vill höra vad som hände med glampingen. Alltså, Maria sa att hon hade blivit jättearg. Men hon var jättearg på morgonen. På hela hennes morgon var förstörd. Du kunde lika gärna strunta det här. Det var så fruktansvärt dålig stil av dig. Wow. Och du vet... Till slut så blev jag arg på henne, för jag kom upp och var på jättebra humör. Tyckte jag, men synd att du hade åkt liksom. Det var inte så att våran dag var förstörd. När jag fick höra att Anna var arg på mig för att jag drog, då förstod jag direkt att hon ville ju bara hitta någon liten grej så hon kan starta sitt drama. Om hon är arg på dig idag, då skulle inte jag ta åt mig så mycket. Jag hade inte låtit dig... Jag var lite orolig att hon ska gå på dig för hårt. Ja, hon kommer säkert kommentera, så jag... Whatever. Ja. Skillnaden mellan mig och de andra fröarna från första dagen. Jag har alltid sagt och visat vad jag tycker och tänker. Tycker jag att någon gör fel, då säger jag det. Småbarn tar jag lätt hand om. Ska vi skåla? Skål! Hon är en liten flyga till mig. Och flygor, you just brush them off.